绿色后背的方。Come, see the pipes? This is their contingency plan. There's a rioter who escaped. They just open the vault and turn the prison into one big gas chamber. Sugi, sure learned from their predecessors. Hmm? Shh. We'll go as soon as the elevator leaves. Ah, han skriker ju, han gör ju otroligt jävla högt gör han ju. Sweet mother of God, I heard rumors of a concentration camp. Jävlar vad nice det är, titta här. Bläha-muha. Bläha-muha. There's a tunnel on the other side. Okay, I lead, you follow. Now keep it quiet or they'll gas everyone. Okej, okay, okej, okay, ja, jag ska ta det lugnt, slappna av lite efter ordning så kan vi genomföra det som vi vill. Okej, okej, okej. Ja, jag håller mig i skuggan. Här bakom dig konstant. Hinner jag? Ja. Okej, tack, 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 tack. Looks like we cleared it. Let's see, let's see. Great. Ja, blä! Tough luck, didn't even budge, huh? All right, we can't go through here, that we know. Okay, where do we go now? What if... Hey, hey, give me a lift, will you? Okay, yeah. Den här människan kommer ju sabba allt, det ser man ju på honom. Nice, det var med regnet där och allting. Jävlar vad snyggt det är! Shhh! Duck, duck. Now listen. Pretend you're a little fucking mouse. Get down. Don't make any sudden moves. Well, let's move. Carefully, huh? Yeah, yeah, yeah. Freeze! Save innocent lives just by shooting you. Jag kommer att ta ner den här jävla takedown och känna på mig. Thank you. Move! Ja, pratar ju inget högt för det. Här är ju. Kan de inte bara komma överens alla människorna? Så man kan överleva mot mig mot tanter då. Okej, you take the right one. I the left one. I will distract mine. Then you take yours down. Förstår? Get to it. Don't start too soon, huh? Ja, okej, jag väntar på dig. How's this? We beat him to death with a shot. You hear that? Sounds like something fell. Piece of plaster, perhaps. Ah, fan, vi är här! Anton, kolla nu. Just you, look at that. You're lucky. I was afraid you'd see. Han buntar ner den antar jag. You hear me? Look, there is a lever. It releases the ladder. A lever, okej. Okay. Gör det här radier, eller? Get as many of them as you can. We're done anyway. Ja, ja, nej, vad fan. Unscrew the light bulb. Ja, ah, smart. Fan, det är ju en snubbe där ju. Jag ska ta stegen upp där alltså, okej. Okay. Han går in där han och äger. Jag knockar den här jäveln en gång, får vi se hur det går. Po! Vilken jävla käftning jag var. Open the locks. There's a panel in the guard room. In the guard room. Ja, vi ska göra det. Vi ska... Out of your mind? I don't know. Just looked at him and somehow. Oh, svampar, se på fan. Ser du säger binna fan det. Keep pestering me to sell the creature. So there'd be a ways to shoot it that it'd pay good money, so I just show me the bullets. Sure, sure, look. I'm ready to share. It's too much for me alone. Just don't tell the Oberschaffer. I got 200 bullets out of it. I'll take half. Ni kanske inte vet, men skott är ju pengar i den här världen, liksom.
finns ju olika slags skott. Ruttna och jävligt bra. De som är jävligt bra är riktiga pengar. Knivar, kastknivar. Jaha, okej. Okay. Jag kastar automatiskt när jag trycker den knappen. New note, vad är det här? Where is the place? Bla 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 bla. Ja, så där så kan du läsa. Kom hit där en fitta. Nej. Jag kastar den här kniven in så ser det ut. Det såg för jävligt ut. I thought we had it bad. Ja. Vart dominerade honom där uppe han? You made it. Молодец, true hero. Now we need to get them to open the airlock from the other side. That button on the wall. Hur fan ska jag gömma mig, har du tänkt dig? Att gömma sig här inne. Jag sätter mig här kan väl göra, man. Who the fuck are you? Who? Just a passerby. He's already leaving. Get an airlock now. Let us out. Let us out. There's a control panel up there. Open all the cells. Öppna alla celler nu, eller? Nej. The farm is just starting, William. Here. Catch this. Nice watch. This little blue indicator, it lights up when you're visible, huh? All right. There's bound to be more guards further ahead, but they won't be able to use gas. Ourselves go. Ah, I wish I had a grenade to break through even without one. Let's move here. Jag har en ljuddämpad på pistol med, det är nice. Hur fan? I'll take the low route, I'll take the top and cover you. Den här snubben ska jag lätt skjuta nu, för jag måste känna på den här skiten alltså. Hur fan ljus det, jag kan inte gå in. Jag har inte ågen. One down. Nice. Jag har inte mycket ammo i den här dock. Håll in i. Så är det sådär, ja. Eller bara klicka på i fort som fan. Okej. Hur fan ska jag handla det här nu då? Gör han någonting tror, eller ska jag ta alla? Här står det en jävel också där inne ju. Han står där uppe också. Han vill man ju ta ut först, men det gör nog han tror jag. Hoppas jag. Och så gör vi sådär. Dra åt helt ivrigt. Där du! Titta vad kung jag är. Catching a call definitely seems a possibility. Fy fan, brutal jag är. Det är jag klarat fan rätt lätt ändå. Det var inte så jävla svårt. Nice. Blommor där med lite finare. Och jag drog på ficklampan, den kan jag inte göra. Jag har ingen ficklampa, nej. What? Det är ju en här för fan. Helvete, jag på. Och jag snyggt, han tog med sig lampan ner. Nu drar jag freedom. Jag vet inte om det är egentligen, men
Det är boken. Jag vill fan ha den här. Jag ska ta den här, tror jag. Jag vill fan ha den här, vill jag ha. Jag känner mig gay här nu, men jag tror jag vill fan det. Okej, take a look on the other side. There should be a switch just like this one. Ja. Jag kommer stängas nu, så jag får vara självkoll nu. Ja, det kan han. Låg det här, alltså. Jag hör knappt vad han säger, musiken är så grej. Jag tror en bok med spelet när man ska... Vad händer nu? Vart tog vi vägen? Slappna av lite ett tag. Så jävla hetsig. The Dark One was here at Reed's Country Camp, but he's long gone. Well, that means I'll just have to follow him. The mission assigned to me by my lord still stands. I will find the Dark One, and then I decide what to do next. If that Nessie was telling the truth, then he really did sell the creature to Hansa traders. Now the Dark One can be just about anywhere. Hansa occupied the blah blah. Okay, jag ska hitta. Så att jag ska hämta den här Dark One. Det träliga här är ju nu att jag vet ju hur boken slutar. Fick den spoilad nämligen på YouTube, vilket är sjukt frustrerande. Men jag vet ju inte alls. Jag har ju läst på internet att boken har knappt någonting med spel att göra. Så jag kan vara lugn ändå, tror jag. Nu jävlar, och satan vad snyggt det här. Security, make way! Ja, man har klätt ut sig alltså till dem, antar jag. Människan tror att våld är ens lösning. Jävla sjukt alltså. But D6 has been seized and occupied by Sparta. First computer? What do you want? A jailbreak! Jag drog en huvud i fan konstant när han chockade den människan, eller? Jag hinner ju inte in här. Jag blir så långsam och jävlig. Oh. Men är han bärdest när människan, eller? Ge mig din bussa, fitt jävligt. Är jag träffad eller någonting? Oh fan. On the ground, you bitch! Skitdåligt skottspray. Hold on, Artyom, hold on, just a little more! Ja, men ge mig ett vapen då, fint igen. Bastards, blend, they're opening the gate! Drop them! Okej, nu jävlar, kom igen då. Stop them! Ja, det gör jag. Nu drar vi. Clean escape. Clean vet jag inte riktigt man var. Han var lite mer fucked up, va? Now I have to inform the order that the Dark One is missing. Which means to acknowledge that I failed my mission. But now, when he's down in the metro, I won't be able to find him alone.
I have to get to the nearest neutral station, and then to Polis. The Order's HQ. Pavel will show me the way. Okay. Okay, looks like we lost them. Now we'd better hurry to the theater. There's nowhere else to go, huh? Chuva. Huh? Are you alright, Chuva? Huh? That's great. The armor works wonders. Shit! A dead end. Ja, nice. Du får gå i mörkret och grejer. Det här lilla. Hold on! Ja, det får vi göra. Det får vi garanterat göra efter det där sketna valet han gjorde. End of the line, huh?